Här har vi det bra, hit når inte ondskan. Om vi bara hjälps åt, alla systrar och några bröder upp på Söder. Hallå? Vad skulle du göra med det där? Nej, det var ingen Nej, fara. härifrån. Ja. Ja. Luktar bensin. Så där kan vi inte hålla på. Undan! Aj. Bort härifrån! Aj. Vill inte ha dig här. Att vakna eller inte vakna, det är frågan. Det modigaste tårar i min överskugg. Här har vi det bra, hit når inte ondskan. Kära vänner, systrar och rättrogna. Här sitter jag med Hans och Greta, eller om man så vill, med Per och med Alice. Ja men hej, jag som är Per och jag är... Ja just det. Idiot. Hej, jag heter Alice. Du är vacker. Ja. Ja, men så mysigt. Vi har så mysigt här på Bastugatan. Här har vi det bra. Hit når inte ondskan. Vinterfesten i antågande. Här uppe i arbetarkvarteren på Mariaberget på Södermalm. Det pyntas och det fejas. Kamrater från Sveriges Radio och television, de hejar glatt på kollegor och arbetare från de riktiga medierna. I solidarisk anda hjälper vi varandra
över isbelagda kullerstensgator och upp på våra gemensamma barrikader mot det bruna. Vännerna i Miljöpartiet och de nya moderaterna, de vinkar från fönstren på Tavastgatan. Stämningen är hög. Här får våra kroppar vara sina egna. Ja, i våra gemensamma rum. Vi lägger bakom oss ett händelserikt år. Smärtsamma förluster som kamrat Castros hemkallelse. Det ledsamma beslutet att Storbritannien kastas ut i armod och fattigdom med sitt EU-träde. Fascismen och sexismen vinner det amerikanska presidentvalet. Och här på hemmaplan kan en liknande bekymmersam utveckling beskådas. Som julvärd ersätts den mångförslagna tusenkonstnären kamrat Anna Gina Dirawi med den artistiska katastrofen och tillika rasisten Sanna Nielsen. Den kulturella approprieringen får ett nytt och plufsigt ansikte. Kamrat Ernman får träda tillbaka som deklamatör för nyårsklockan till förmån för ett blåbär som Pernilla August. Ja, det är anstötligt. Det får inte låta oss bevekas. Vi måste kämpa vidare för det goda, det röda och det öppna. Ja. Låt oss hoppas att Alice Baks Kunkes respektingivande och stolta försök att ta över museerna och censurera internet röner framgång. Att nazisterna i Sverigedemokraterna och de borgerliga ledarsidorna med sina brunråttor som motsäger sig denna heroiska ansats rensas bort från debatten, rensas ut ur rabatten. Där fick ni ett rim så här i vinterfesttider på den allra festligaste av vinterfestdagar. Men allt har sin tid. Skämt har sin tid. Allvar har sin tid. Nu är allvarets tid. I sann demokratisk anda måste vi våga sätta gränser och diktera villkoren för det offentliga samtalet. Ja. Det fria ordet är inte gratis. Det krävs en motprestation. Det enda vi kräver är solidaritet och en anständig värdegrund. Är det för mycket begärt? Trots alla motgångar finns det skäl för tillförsikt. Ett islamiskt center ska byggas i Borlänge. Våra salafistiska vänner flyttar fram sina positioner och då är det bara för de heteronormativa cis-männen att maka på sig. För demokratin och för alla människors lika värde. Vi gläds också åt 2 nya professorer i genusvetenskapen som nu installeras i Uppsala på universitetet. Vetenskaplig spjutspetskompetens i kulturella konstruktioner av identitet i lesbisk litteratur. Det får ta plats i det nya Sverige som står upp och inte viker sig i de bistraste av högervindar. Vadå högervindar? Vadå högervindar? Tyst Alice! Tyst här! Nyligen firades Fittans dag framgångsrikt i Linköping. Studiecirkeln Fittan i fokus har funnits sedan 2012 och det är förstås glädjande att vaginor, vulvor och klittor nu inte bara hittar hem utan också tar plats och expanderar in i de allra finaste rummen. In i salongerna. Ingen svällkropp ska behöva träda tillbaka och skämmas. På Tantolundens förskola är nu tack och lov alla barn förskonade från könsidentiteternas falska
dikotomier. Det nalkas vinterfest. Vi arbetar, vi klockar av passerkortet för en extra liten ledighet, välförtjänt. Vi får möjlighet att rena våra själar inför 2017. Ett år som kommer att präglas av kamp. Avslutningsvis vill jag passa på att uppmana alla systrar och likasinnade att visa solidaritet med Sveriges islamister och feminister. Det får vara nog med orena vanor och smutsigt kött. Det är dags att ta ställning. Nu sätter vi ner foten. Hashtag sabba julskinkan. Den orena julskinkans dagar är över. Men vad menar du? Det kan man få äta julskinka. Ja, det är klart man får äta julskinka. Det är en liberal tradition. Ja, nu... Tyst med det här! Tyst, du är så vit! Du som är så vit och vacker! Du som är så vit och vacker och kvinnlig! Jag måste kanske dö! Jag kan inte göra det illa. Jag vill inte göra det illa. Alice, tvinga mig inte att göra det illa du då. Härligt lilla... Titta här. Sisman är det tacken för att jag låter er fira vinterfest här, va? Högerpopulism och intolerans. Får vara slut med det. Olle doff, kinkelane-koff. Där är det alldeles. Det blir du som får hoppa in i brasan. Ska vi sätta en liten ögonbindel på det, va? Ska vi göra det, va? Du som är så vit och vacker, va? Säg hej då, Per. Hej då. Ja, hej då. Kanske ses en annan gång. Jag åker in i brasan. Kamrater. Systrar. Rätt trogen återstår bara för mig och för Alice och för Fredrik att önska en god vinterfest. Frukta inte, det rätta är evigt. Länge leve de röda, de blåa, de gröna. Öppna era hjärtan och släpp in ljuset! Här har vi det bra, hit når inte ondskan. Om vi bara hjälps åt, alla systrar och några bröder, söders hjälp.